Nyhetsmorgon flyttar sina ordinarie sändningar på lördagen från studion i Stockholm till Gävle. Anledningen: TV4 visar under eftermiddagen Game for Börje, en hyllningsmatch till förmån för ALS-forskningen. Ishockeyhjälten Börje Salming avled i sviterna av ALS den 24 november i fjol. Han blev 71 år. I matchen kommer vänner och tidigare lagkamrater till Salming att delta när veteranlag från Tre Kronor respektive Toronto Maple Leafs gör upp i rinken klockan 13. Stjärnor som Niklas Lidström, Peter Forsberg och Mats Sundin kommer då till spel. Samtidigt meddelar TV-kanalen att man flyttar direktsändningarna från såväl Nyhetsmorgon som Efter 5 till just Gävle. Programledaren Steffo Törnqvist kommer att leda Nyhetsmorgons sändning. Samtidigt meddelar Steffo att han inte kommer att få sällskap av kollega Sofia Gate under fredagens sändning. Duon har på senare tid utgjort ett programledarteam på just fredagarna. Men nu stoppas Gate från direktsändningen och därmed spricker den östgötska duon, berättar Steffo. Istället kommer Jenny Strömstedt att ersätta Gate, min numera ordinarie fredagspartner i Team Ushan. Sofia är dessvärre krasslig och då hoppar Jempa in och hjälper till, skriver Steffo på Instagram. Det blir ett intensivt veckoslut för TV4-veteranen, som fyllde 67 i mitten av januari. Att leda Nyhetsmorgon även på lördagen hör inte till vanligheterna för Törnqvist. Efter sändningen imorgon drar vi omedelbums till Gävle för ett extra långt Nyhetsmorgon med Salming och ALS i fokus, och då hoppar jag in och hjälper till, skriver Steffo och fortsätter. Det är så det är i TV-familjen, vi hoppar in och hjälper till. Och vi ger oss inte, vi är ständigt till din tjänst.